det är nästan som ett fantasihus att bo i. Och det är på väg, mycket god väg nu när du har kommit hit att bli den här drömmen som jag hade tänkt att det skulle bli. Men du har ett hus som behöver underhållas. Så mår du ju bara sämre och sämre av att du säger till dig själv att du inte har kunskapen för att fixa det. För då man ser ju hur det förfaller. Ja, så är det. Du behöver ju göra de små sakerna själv. Ja, ja, just det. Eller hur? Ja. Ja. Hur länge har den där garderoben varit ett problem för dig? Ja, det är inte ett år, men tre kvarts år. Och istället för att ta bort den, som du gjorde på 40 minuter, ja, så går du och funderar på varför det är så. Ja, men jag... Vad är det som gör att du inte tar bort den då för att se vad är det där bakom? Det är för att vi ska göra det i ett svep alltihop på riktigt. Varför då? Ja, men varför? Du bygger en mur. Nej. Och så ställer du den framför dig. För nej, jag kan lika du står här och försöker stoppa ord i munnen på mig och tala om för mig att jag inte gör saker och ting. När jag faktiskt gör saker och ting. Det är bara jag gör det inte exakt efter ditt skalle när nej, det sker. Och grejen är inte den att jag hade tänkt att låta det vara. Utan poängen är den att det ska åtgärdas. Mm. Sen kanske när är en skillnad. För att det som jag lyssnade på igår, det var ju att du är, som jag har pratat med dig flera gånger om, att du säger att du inte kan. Men det hävdar jag att du kan. Ibland så gör vi det svårare för oss själva än vad vi behöver göra. Du har ju inte tummen mitt i hand. Alltså, du, ibland tror inte jag du lyssnar. Anders, han har ju rätt i sak naturligtvis när han hittar saker som är fel. Men han har inte rätt när han säger att jag är en människa som inte gör något. Det är bara det att han råkar ju hitta ställen som jag dels har missat och ställen som jag liksom inte ser. Och så tar han det som något bevis för att man är någon jävla lat jävla idiot som inte gör något. Men det stämmer inte. Men till imorgon, om du bara tänker igenom, vad skulle kunna vara ett sätt för dig att våga börja? När du också får den här känslan av, fan det här klarar inte jag av. Ta bort den bara. Ja. Ja. Bra, vi ses sen. Han tror inte på sig själv vad det gäller bygget. Så då skjuter han hellre upp det.